numera för bedömningen i rätten. För så vitt inte försvaret vill åberopa någon annan bevisning till stöd för just samma sak. Till exempel förhör då med de uppgiftslämnare som har pratat om walkie-talkies och så vidare. Den möjligheten står i för sig till buds fortfarande. Det är alltså inte för sent att göra det? Nej, så länge huvudförhandlingen inte är avslutad så kan man, det väcker ibland lite ont blod att man kommer i sista sekunden och så vidare, men det är möjligt att göra det, och i det här fallet finns det ju lite av en ursäkt då, eftersom man har blivit vilseledd av detta PM. Då skulle man i princip kunna säga att i så fall så vill vi höra de här uppgiftslämnen. Men det finns ingenting som tyder på att man kommer att göra på det viset från försvarets sida. Nej. Har försvaret haft möjlighet att gå igenom så att säga varenda ett förhör, varenda ett papper som finns i utredningen, även om det inte är material i målet? Ja. Och offentligt i den meningen? Ja. Det är så att åklagaren väljer, kan man säga, polisen till att börja med väljer vad det är som ska ingå i förundersökningen mot Christer Pettersson just. Men det betyder, och det är likadant i många andra mål, att en del material tycker polisen då att det här har ingen betydelse i det här målet, och så lägger man det åt sidan, men det existerar ändå i form av förhör eller vad det nu kan vara. Och försvaret har då rätt att ta del även av sånt utredningsmaterial som inte blir den slutliga förundersökningen i just det aktuella målet. Så att försvaret har haft möjlighet då att gå igenom förhör och så vidare i andra delar av palmutredningen, men som inte är kopplat till Christer Pettersson personligen. Och där då till exempel återfinna de här vittnena som har talat om walkie-talkies eller människor som har rört sig kring Sveavägsområdet. Det är möjligen en dum fråga, men hur ska advokaterna kunna veta vad för material som egentligen finns? Hur ska de kunna ha en överblick, få en överblick av det? Ja, det kan man ju inte som försvarare, utan utgångspunkten är att om man begär hos åklagare eller polis eller via åklagaren då att jag vill ta del av allt material som överhuvudtaget i det här målet då sammanhänger med utredningen kring mordet på Olof Palme, så har man ju då anledning att utgå från att man också får ta del av allt material. Men förutsättningen är naturligtvis att åklagaren och polisen också då tillhandahåller det, men det ska de göra. Ja, oavsett vilket så kan man kanske förmoda att den här kriminalinspektören Söderblom tänker sig för innan han nästa gång skriver en liknande promemoria. Den kan ju komma att bli offentligt granskad och nagelfaren som den här. Det första vittnet idag på morgonen, det var den före detta spelklubbsägarens fästmö kring tiden för mordet, vintern 86. En 33-årig, smal, ljushårig, välvårdad kvinna klädd i en svart byxdräkt av jeansmodell. Christer Pettersson, han har ju för att försöka styrka ett alibi hävdat att han träffat henne tillsammans med bland annat spelklubbsägaren på spelklubben Oxen mordkvällen. Och Pettersson har också sagt att han vid det tillfället författade en fullmakt som de två behövde för ett bankkonto. Fullmakten hittades på spelklubben några timmar efter mordet när polisen gjorde en husrannsakan där. I samband med att fullmakten skrevs så skulle den här festmän också ha bjudit Pettersson på den sprit som han påstår sig ha druckit på klubben. Idag i hovrätten så kunde den här kvinnan i stort sett inte svara ja eller nej på en enda rak fråga, i varje fall inte med säkerhet, om hur hon hade tillbringat mordkvällen. Det enda hon kom ihåg var själva fullmakten, men hon kunde inte säga när den hade skrivits och hade överhuvudtaget inga klara tidsbegrepp. Jag var drogad hela tiden och dessutom packad dygnet runt, förklarade hon. Jag vet inte vad som är efterkonstruktioner och vad jag egentligen minns, sa hon. Jag är sönderfrågad. Hon kritiserade också polisens förhörsmetoder och sa att hon inte ville stå fast vid de formuleringar som fanns i polisprotokollen efter förhören med henne. Det tjatades i 4 timmar och när jag försökte förklara så blev det ändå inte som jag sa när förhörsledaren läste in det på sin bandspelare. Det är inte mina ord som han har redovisat, sa kvinnan. Och hon blev uppenbart irriterad och snäste av chefsåklagare Anders Helin när han med stöd av förhörsprotokollen försökte snärja in henne i motsägelser.
Ja, Claes, i tingsrätten så hade i varje fall inte åklagarsidan någon större glädje av den här kvinnan som vittne. Vad säger du om hennes framträdande idag i hovrätten? Nej, det har man inte haft i hovrätten heller, tycker jag. Det är ju alltså åklagarna som har kallat henne. Och syftet är ju, tanken är att hon ska spräcka Petterssons uppgifter om att han var på Oxen och skrev under den här fullmakten just den här kvällen. Men hon utesluter ju faktiskt genom sin berättelse inte den möjligheten. Hon är ju alltså helt förvirrad, får man väl säga, när det gäller att bestämma händelser i tiden och i vilken ordning saker och ting har hänt. Men hon är, tycker jag, hon säger ju faktiskt det själv och säger inte mer än vad hon är beredd att stå för. Så att så tillvida gör hon ju vad hon kan för att hjälpa till i utredningen. Inte för att hjälpa Christer Pettersson som åklagaren var inne på. Men hon säger i alla fall en sak som har visst intresse, tycker jag. Hon säger sig komma ihåg att den här fullmakten som det talar om hela tiden, att den upprättades på klubben Oxen. Och det som gör att det där är lite intressant, det är ju det att det har ju då Pettersson sagt, men han säger att det skedde den 28 februari, mordkvällen. När den upprättades, det vet inte hon, men den frågan är rätt viktig. Därför att tingsrätten har ju kommit fram till att Pettersson ljög om sina förehavanden mordkvällen. Och det har man nått fram till den ståndpunkten genom att folk på Oxen, de som har hörts på Oxen, har berättat att då upprättades ingen fullmakt. Alltså har han hittat på detta. Men den här kvinnans vittnesmål, det är uteslutet att det kan ha skett just mordkvällen. Och skulle man kunna visa att det faktiskt var den kvällen, ja, då blir plötsligt Pettersson trovärdig. Då håller hans berättelse i alla fall bättre än vad den ser ut att göra idag. Om man bara får lägga till en sak, så är det så att jag saknar därför för min del frågor till flera av de här människorna från Oxen som går ut på, och även till Pettersson själv, när han var på Oxen gången före den 28 februari. Skulle flera säga att ja, han hade inte varit där på flera veckor före den här kvällen, ja, då skulle det ju bli på ett sätt, då skulle man börja tro på honom. Och skulle man säga att ja, han var där någon dag innan, ja, då är det en uppgift som är bra för åklagaren, så att säga, eller för hans talan. Men den frågan har aldrig ställts till någon. Jag tyckte hon var mer bestämd och samlad idag på något sätt än hon var i tingsrätten i somras. Kan det bero på att hon retat upp sig under polisförhören här under sensommaren? Ja, jag tycker väl också det. Hon liksom hävdade sin egen integritet på något sätt i förhandlingen idag. Hon blev ju oerhört upprörd när åklagaren insinuerade att hon hade kommit till rätten för att hjälpa Christer Pettersson, och det sa hon att det var inte alls därför. Och då fick han ju frågan, varför är du här, eller någonting i den stilen från åklagaren. Och hon svarade ju då precis rätt, inom citat. Hon sa, bolla tillbaka då, att det ska väl du svara på, det är du som har kallat mig hit. Så att, och samtidigt så, som sagt, hon stack ju inte under stol med att hon var missbrukad och därför inte kan berätta ordentligt. Hennes utsaga blir ju sammantaget inte mycket att ha till bevisning, mer än endast den här detaljen då, att fullmakten upprättades på Oxen. Men i övrigt har ju inte åklagaren bevisat någonting genom att höra henne. Men nu vet vi ju också att tingsrätten, de struntar ju totalt i den här kvinnans vittnesmål. Hon är överhuvudtaget inte nämnd i tingsrättsdomen. Nej, det hänger väl ihop med naturligtvis det att hon inte kan bestämma saker och ting i tiden, och att hon sa att hon vet ju knappt vilket år det är och så vidare. Och det gör ju att tillförlitligheten i det hon säger blir väldigt låg. Har hennes berättelse idag förändrat sig då i jämförelse i den meningen att det nu skulle kunna bli någonting att hålla sig till? Nej, jag menar, hon har ju inga konkreta uppgifter. Hon har inga konkreta svar på de frågor som åklagaren särskilt är intresserad av att få svar på. Hon kan ju inte svara på det. Men så att jag ska inte upprepa mig här. Det är den där frågan om att fullmakten upprättades på Oxen. Det är den enda detaljuppgiften som... Men i och för sig så kan man ju, om man vill, även sätta ett frågetecken för det då. Och tänka sig att hon misstar sig även där. På grund av att hon var i det tillstånd hon var. Så att summan av kardemumman är nog kanske trots allt att... Hennes vittnesmål saknar helt betydelse i någon del av riktning. Nu fick hon också som svar på åklagarens frågor berätta att det hade förekommit att folk olovligt tagit sig in
i spelklubbsägarens lägenhet och att han hade slarvat en del med sina nycklar, och med det så ville väl då åklagaren nu försöka antyda hur Christer Pettersson i så fall kunde ha kommit över ett vapen. Det fanns ju då och då en del vapen i den här lägenheten. Men jag menar, det leder ju ingenstans. Man kan ju säga då att det inte alls, det är sålunda är det inte uteslutet att Christer Pettersson eller någon annan skulle ha kunnat komma över ett vapen hos spelklubbsägaren. Men det är ju en sak. Det är ju inte på något sätt samma som att det var där han fick tag på vapnet. Det är ju inte på något sätt visat. Om vi då går till nästa vittne, det var alltså spelklubbsägarens 60-årige kamrat, också han med en bakgrund i Stockholms undervärld. Numera kallar han sig frilansjournalist. Klädd i en blå jeanskostym så satt han ledigt bakåtlutad i vittnesbåset och svarade på frågorna. Christer Pettersson har hänvisat också till honom när han försökt att styrka sitt alibi och sin vistelse på spelklubben under mordkvällen. Och den här mannen, han bekräftade liksom i tingsrätten att han hade kommit till spelklubben omkring klockan 22.45 på mordkvällen för att hämta spelklubbsägaren som han då skulle göra narkotikaaffärer med. Men någon Pettersson hade han inte sett till. Och inte heller kunde han minnas att spelklubbsägarens fästmö var där när han var där. Och den här omstridda fullmakten hade han inte heller något minne av. Jag tror Christer minns fel när det gäller mig i alla fall, sa mannen. Ja, Klass, den här mannens vittnesmål, det tog ju tingsrätten rätt mycket fasta på när den i domen avvisade Petterssons berättelse från spelklubben Oxen. Det blev liksom istället den här mannen som blev sanningsvittnet. Det var honom man litade på. Mm. Håller hans berättelse fortfarande? Ja, det gör den väl i och för sig. Men det som du säger, att i tingsrätten så skrev man, och det gällde då inte bara majoriteten utan hela rätten, nämndemän och juristdomare, de var överens om att dels spelklubbsägarens egna uppgifter, men framförallt just det här vittnets, det som har hörts idag, hans uppgifter visade att Christer Pettersson ljög om sina förehavanden den här kvällen. Men, och han berättar ju på samma sätt, kan man säga, idag i hovrätten som han gjorde i tingsrätten. Men det, jag tycker ändå att man kan vara lite tveksam till att vara alldeles så kategorisk i sin slutsats. Och det är möjligt att Christer Pettersson själv och i samband med utfrågningen av honom, att man skulle ha kommit in mera på vad han sa från början om den här saken. Alltså från början, med det menar jag i polisutredningen. Därför att när han då ska berätta om sina förehavanden på mordkvällen på Oxen, så säger han bland annat att vid det här bordet där fullmakten upprättades så fanns förutom spelklubbsägaren och fästmön en tredje person som hade vitt hår. Och sen beskriver han honom lite på lite olika artat sätt, men han säger, pekar inte ut just den här mannen som har hörts idag, utan han vet inte säkert vem det är. Och sen under utredningens gång så får han se ett antal fotografier, och när han får se den här mannen på foto så säger han, ja, han var det. Han har alltså vitt hår? Nu har han vitt hår, eller det närmaste i alla fall. Men nu säger ju det här vittnet idag att när det gäller mig har Christer nog misstagit sig. Och det är precis det som är frågan. Kan det vara så, möjligen, att Pettersson i och för sig talar sanning men misstar sig på att det var den här mannen som jag hörde i rätten idag som var närvarande? Det kanske var någon annan person. Och vid förhöret med Pettersson så antydde han möjligheten att han skulle ha kunnat ha tagit fel, men han kanske skulle ha utvecklat det där lite mera. Den frågan hänger i alla fall, tycker jag, kvar, att det skulle kunna förhålla sig på det viset. Och då stämmer Petterssons berättelse med vittnets, för vittnet kom ju inte till Oxen förrän efter den tid då Pettersson har berättat att han gick därifrån. Nu är det ju fortfarande lite oklarheter kring vissa av de här tidsangivelserna när den här 60-åringen och spelklubbsägaren tillsammans lämnade Oxen och när de kom hem. Varför är det så viktigt att reda ut just det här? Han säger ju då att vi hade varit hemma hos spelklubbsägaren en trekvart
när det kom ett telefonsamtal om att när vi fick veta att Olof Palme hade blivit mördad. Och sen finns det då inspelningar på polisens telefonavlyssningsband som säger att det här samtalet förmodligen kom en kvart efter att de hade kommit hem. Ja, åklagarna vill ju, de har ju kan man säga ett eget tidsschema som man presenterar för domstolen, som innehåller då uppgifter om när Pettersson kan ha varit på Oxen när han måste ha gått därifrån för att sen hinna ner till Grand och vänta på makarna Palme. Och sedan så finns det ett samtal då ifrån biografen Grand till spelklubbsägaren i dennes bostad, och det samtalet har man då klockat. Och då är det klart att då vill man från åklagarhåll främst då få det här tidsschemat att gå ihop. Och gärna undvika uppgifter som är oförenliga med varandra. Därför att då, så fort en sån situation uppstår, ja, då blir det problem för åklagarsidan som ju ska styrka sin talan. Och blir det utrymme för tvivel på den ena punkten, så kan det då leda till tvivel också när det gäller nästa led och så vidare. Men be mig inte säga själv hur det förhåller sig med de här olika tidsangivelserna, för jag tycker inte att man kan bli riktigt klar över den saken. Det är motstridiga uppgifter. Och hittills är situationen den att den här telefonavlyssningen har på något sätt företräde framför alla andra uppgifter om olika klockslag. Och jag vet inte om man kan vara så säker på att telefonavlyssningsuppgifterna är helt korrekta. Men skulle det vara så att den här mannens uppgifter om tiden och tidpunkterna, att de var riktiga, då faller alltså en del av åklagarens scenario? Ja, det gör det ju. Det är inte säkert att därmed hela talan mot Christer Pettersson faller i och för sig. Så enkelt är det inte, eller så betydelsefullt är det inte. Men då faller, precis som du säger, då håller inte den här kedjan eller scenariot, om man vill kalla det för det. Och det är ju naturligtvis otillfredsställande för åklagaren, för då bör han ju kunna presentera ett alternativt scenario som håller istället. Ja, fler vittnen hördes inte under förhandlingen idag. Däremot så har hovrätten dels läst upp och dels spelat upp några vittnesförhör från tingsrätten. Och det var närmast de vittnen som skulle kunna ge en motivbild, skapa en motivbild för att Christer Pettersson skulle ha mördat Olof Palme. Ett av vittnena i tingsrätten var ju då till exempel den förskräckta damen som mötte Pettersson hotfull och berusad på en pendeltågstation. Men Claes, kan du förklara vad de här uppläsningarna och uppspelningarna egentligen har för betydelse? Det verkar ju rätt meningslöst egentligen för en lekman i varje fall. Ja, det är så att förhör med de här personerna, det är bevisning i målet. Och de har då hörts i tingsrätten. Sen så i hovrätten så måste man förebringa, som det kallas, all bevisning på nytt som man vill att hovrätten ska grunda sin dom på. Det som man inte har med i hovrätten kan inte hovrätten bygga sina ställningstagande på. Men då kan man förebringa bevisning på olika sätt. Man kan ta vittnet till hovrätten och höra vittnet igen. Det är ett sätt. Men man kan alltså, om man inte anser att det finns anledning att ställa ytterligare frågor, om man anser att vittnesförhöret är uttömmande som det är i tingsrätten, plus en viktig faktor till, om det inte är fråga om ett tilltrosvittne som det kallas, ja, då kan man nöja sig med att läsa upp vad vittnet sa i tingsrätten eller spela upp ett band. Och det här med tilltro, det är alltså så att om man kan ställa sig tvivlande till vittnets trovärdighet eller tillförlitligheten i vittnesuppgifterna, ja, då måste hovrätten höra om vittnet, kan man säga, för att kunna nå fram till en annan bedömning än den som tingsrätten har gjort, som har haft vittnet framför ögonen. De här vittnena som man har läst upp utsagor från idag, till exempel den här kvinnan då som såg Pettersson på en pendeltågsstation, hennes tillförlitlighet i och för sig är ju inte ifrågasatt. Och det är inte några uppgifter hon lämnar där man har anledning att värdera om hon verkligen kunde göra den eller den andra iakttagelsen. Utan det är bara frågan om att tolka det hon har sagt. Och det,
det finns ju då vad det gäller henne egentligen inte någon bestämd tolkning, i alla fall inte i åklagarens riktning, eftersom hon vet inte riktigt säkert vad Pettersson sa vid tillfället, och då behöver man inte ta dit henne. Men vill man ändå föra in det här att hon såg Pettersson gå och muttra om att Olof Palme var mördad och att det var bra eller vad det nu var hon sa sig ha hört, ja, då måste man i alla fall läsa upp vad hon har sagt. Men varför inte bara lämna in utskriften av alltihopa? Varför sitta där? De har ett rollspel då i rätten där där en av rättens ledamöter sitter och spelar vittnet och åklagaren spelar sig själv och försvarsadvokaterna spelar sig själv. Det duger inte att lämna in en utskrift av det här. Ja, det är muntlighetsprincipen som slår igenom, och också på sätt och vis omedelbarhetsprincipen. Det ska vara, det är muntlig förhandling, inte skriftlig handläggning. Det finns, förekommer inom andra typer av rättskipning att man dömer på handlingar, som det heter. Men i brottmålsprocessen så är det muntlig förhandling, och då ska det föredras muntligt, vittnesförhör. Vittnena ska tala om vad de har sett själva, eller så blir det som du säger att man får läsa upp det i en typ av rollspel. Så har vi då också fått veta idag att ytterligare ett nytt vittne ska kallas, och det är faktiskt hovrätten som har bestämt sig för att ta in ett vittne. Ja, det är mycket ovanligt. Jag har inte varit med om själv att en domstol har kallat ett vittne i brottmål. Men det är inte något hinder mot att hovrätten gör det, och det finns regler om hovrättsprocessen som säger att hovrätten, om man finner det erforderligt, så kan man utvidga utredningen, så att säga, den utredning som parterna förebringar. Men det är mycket, mycket ovanligt. Och det är dessutom så att det finns olika linjer inom domarkåren hur man ska göra, helt enkelt. Enligt en linje så ska inte domstolen göra så, därför att det kan då leda till en försämrad situation för en tilltalade. Det här vittnesförhöret kan då till exempel, hypotetiskt i varje fall, leda till att just det förhållandet att det här vittnet hörs kommer att leda till en fällande dom. Det är i alla fall tänkbart. Jag säger inte att det blir så, men det är hypotetiskt möjligt. Och så ska inte domstolen göra. Den är inte inkvisitorisk, menar en skola. Det är inte domstolen som ska försöka få fram allting som behövs eventuellt för att fälla en person, utan det är åklagarens sak. Men sen finns det en annan skola då som menar att om parterna inte är tillräckligt aktiva på att själv föra in bevisning, och framförallt om det då fattas någonting som gör att hovrätten i det här fallet inte riktigt har hela bilden klar för sig, ja, då gör man så här. Och det vittnet som nu hovrätten har kallat, det är alltså de två åklagarnas åklagarkollega hos riksåklagaren Solveig Riberdahl. Och hon kallas eftersom det var hon som tillsammans med den ene åklagaren i målet, Jörgen Almblad, var med den 14 december när Lisbeth Palme hade kallats till den här omstridda videokonfrontationen på riksåklagarämbetet klockan 18 på kvällen. Och hovrätten vill ju nu då tydligen höra henne om omständigheterna och det praktiska kring den här konfrontationen, vad som sades och varför den gick till på det här sättet. Bakgrunden är ju det här kritiserade förfarandet att inte banda vad Lisbeth Palme sa vid videokonfrontationen, och att inte heller tillåta försvararen att vara närvarande. Och det har ju lett till en återkommande utfrågning och diskussion om vad Lisbeth Palme hade för förkunskaper och vad hon fick veta eventuellt av åklagarna innan hon såg videofilmen. När hon sa att hon kände igen Pettersson på videofilmen och hur hon uttryckte sig och hur hon reagerade. Allt det här, det finns inte dokumenterat. Och ett sätt att i alla fall få större klarhet i den här frågan, det är ju då att kalla någon som var med. Och det är, en av åklagarna sitter ju för det här målet i hovrätten, och då är det lämpligt att den andra åklagaren
blir den som får vittna om den här saken helt enkelt. Man kan jämföra med att man ibland kallar poliser som vittnen för att de ska berätta om omständigheterna kring ett polisförhör till exempel. Så att i sig är det inte så märkvärdigt. Det speciella är att det är hovrätten som begär att Ribedal ska höras. Men står hon å andra sidan inte ett speciellt förhållande här då till utredningen? Kan hon utan problem så att säga vittna? För åklagarsidans del är det ju då viktigt att det framgår att allting har gått korrekt till. Jo, det är klart. Men det är väl. Men hon är ju skyldig att berätta om alla omständigheter kring videokonfrontationen som hon har minne av. Och det var ju inte så att det var Solveig Ribedal som bestämde att försvararen till exempel inte skulle vara närvarande eller att förhöret inte skulle behandlas. Det är ju inte hennes idé, tvärtom. Hon var säkert motståndare till att det blev så. Utan hon ska ju då bara svara på frågor om hur Lisbeth Palme uppträdde och vad hon sa och så vidare. Och det tror jag inte är några problem i för sig för chefsåklagaren Ribedal att uttala sig om. Så har vi också fått veta att hovrätten nu har beslutat att den ska besöka mordplatsen en mörk kväll. Mm. Det tycker jag, det är också något som hovrätten eller domstol i allmänhet, men inte minst hovrätten, kan besluta på egen hand. Om man anser att det är erforderligt att hålla syn på platsen för att få större klarhet i hur förhållandena tädde sig för alla de personer som på något sätt hade anknytning till Sveavägen och till mordplatsen. Det är ju något som man skulle ha kunnat tänka sig att försvaret hade begärt i en förhoppning om att det ska visa sig att det är svåra förhållanden att göra iakttagelser under. Nu vet ju inte jag, har inte varit ute på natten själv. Det kanske försvararen har varit och konstaterat att det går alldeles utmärkt att se allting som händer. Och då är det en förklaring till att man inte begär det själv. Men nu har i alla fall hovrätten gjort det och jag efterlyste faktiskt det för min egen del redan i början av tingsrättsförhandlingen. Därför att det har talats om hur många watt det var i de här lamporna och vilken färg det var på ljusskenet från Dekorima. I vilken utsträckning gärningsmannen var skuggad i ansiktet när han stod med ryggen in mot den här affären och så vidare. Allt det där har då hovrätten möjlighet att få en mycket bättre bild av än att lyssna på människor som berättar om det. Å andra sidan i tingsrätten så under förhandlingen där så var väl ljusförhållandena, det var ju försommar och sommar, helt annorlunda än nu. Man kanske inte hade fått en korrekt bild om man hade gjort en sån här mordplatsvisit. Nej, men det var ju så att det här målet inleddes ju redan i december 88 då Pettersson begärdes häktad och blev häktad. Och det finns alltså möjlighet att begära syn utom huvudförhandlingen som det kallas. Just för ibland så kan man, jag menar om man tänker sig att det är viktigt att konstatera vilka förhållanden som gäller när det är snö ute, ja då måste man ju hålla syn på vintern och då kan man alltså göra det innan huvudförhandlingen. Så det hade varit möjligt för någon av parterna, åklagaren eller försvararen, att begära att syn skulle, man hade kunnat hålla syn den 28 februari 1989. Det är en del lyssnare som har beskärmat sig över advokaten Arne Liljeros sätt att förhöra sig och ställa frågor till Lisbeth Palme. Man har sagt att måste man gå åt henne på det sättet? Det är ju som om hon hade gjort något ont. Varför går man inte åt Pettersson istället? Och det var faktiskt så att några av de här skådespelarna som medverkade i uppläsningen i måndags, de kom av sig vid ett par tillfällen på grund av att de tyckte att de här frågorna var omänskliga och osympatiska. Vad säger du om det här? Ja, när jag jämför med min egen upplevelse av precis samma förhör så vet jag inte, jag vill inte säga att jag är avtrubbad utan det är bara helt enkelt så att jag har då en helt annan erfarenhet än vad många radiolyssnare självklart har. Jag tycker ju nämligen att det var ett ganska milt och återhållsamt förhör.
för det första ska man komma ihåg att försvarens uppgift, han har en enda allt överskuggande uppgift, och det är att på allt sätt, fast inom de regler som gäller, tillvarata sin klients intressen. Och det leder inte sällan till att man som försvarare är tvungen att gå ganska hårt åt, för att använda det uttrycket, både vittnen och målsäganden. Och jag menar, man kan jämföra med våldtäktsmål till exempel, där om man är försvarare för en som är åtalad för våldtäkt som förnekar, så blir försvararens ganska trista uppgift i för sig, men den är oundviklig. Den blir då att försöka skaka målsäganden som ju påstår sig ha blivit våldtagen. Och det kan leda till mycket, mycket hårdare och mera uppskärrande scener, eller vad man vill kalla det för, i rätten än vad som förekom vid förhöret med Lisbeth Palme. Liknande sker ju i mål som gäller kvinnomisshandel till exempel, där den tilltalade, och ja, hustrumisshandel är ett exempel, där makarna har olika uppfattningar om vad som egentligen har hänt. Så att det där förhöret var faktiskt en fläkt jämfört med hur många gånger kan vara. Och det visst, det är en trist uppgift på ett sätt, men den är nödvändig, och det är en obehaglig upplevelse för målsäganden. Men det är ju samtidigt viktigt, när en tilltalade nekar så kan man ju inte bara sitta som försvarare och säga ja och amen så att säga till vad en målsägande påstår, utan man måste då använda alla möjligheter för att se om det går att rubba utsagan. Och därmed så kan det alltså bli smula brutalt ibland. Det är klart att någonstans så finns det en gräns, och det, jag menar, det händer ju, det är en uppskakande situation för både den tilltalade, som ju kan vara oskyldig, och för målsäganden som inte behöver ljuga men som tror sig ha rätt, men där det ändå är fel. Men det är klart att det finns en gräns, och ibland händer det att målsäganden börjar gråta till exempel, och då bryter ju rätten och säger att vi tar en paus här nu, eller också får advokaten då en tillsägelse och lugna sig lite grann. Va? Men inte gick Liljeros för hårt fram när han hörde Lisbeth Palme, inte? Tack Claes. Därmed så avslutar vi den här kvällens sammanfattning från mordrättegången i hovrätten. Imorgon så ska de så kallade grandvittnena höras i hovrätten, alltså bland annat tecknerskan och flygledaren som tror sig ha sett Christer Pettersson utanför och i närheten av biografen Grand på mordkvällen. Och vi återkommer imorgon kväll, dels i P1 och dels över vissa lokalradiostationer, med en sammanfattning från rättegången och kommentarer kring vad som har hänt. På återhörande. Det var Jan Mossander vi hörde, som juridisk kommentator, advokat Claes Borgström.